then going down Valhallavägen, Odengatan, Sveavägen, Kungsgatan, and Sturegatan. So we have a lot of fun for you today to watch. Om ni vill veta mer om karnevalen så får ni jättegärna köpa bruksanvisningen som finns att få tag i lite här och var. Och här ser ni också hur brukar
president. Och i denna vackra, blommiga bil går kul-royaliteten. Alltså några stämmer som barndomen.
possible. Thank you.
det är precis lika bra som det är första. Oh.
lustig ut den här bilen. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad. Finns snart att köpa i en bilhandel nära dig. Tack för i år, Stockholm. Vi syns igen om 3 år. Är ni riktigt snabba? Kanske ni vill springa bort till Stureplan och titta på ett par bidrag igen? Okej, nu vill ni hjälpa mig ner från Kungsgatan! Jag har 5, 4, 3!
Södertälje och god tagplats.